Du lever bara till. Mer. Och det spelar jag för kläder. Det är så bra. Nej. Det är bra. Ja. Går ni i familj, vem? Ja. Men i familj, vad? I have two boys and a girl. Ja, det visste jag. Jag tjockar för det, alltså. Ja, det visste jag. Men vad gjorde du för att lägga in? I know there's a few things ready to store in that old.